Alltså det är inte hälsosamt det här. Skön frilla. Gud, jag måste ha en tofs. God morgon. Fortfarande ett jävla horn i pannan. Vi köpte ju croissanger åt. Var det gott då? Ja. Och den förra var det inbyggd choklad i, tänkte jag säga. Men den var inte riktigt god. Det skulle vara som Nutella. Det var inte Nutella i dem. Nej, jag tyckte inte den var riktigt god, den där chokladen. Så nu köpte vi vanliga och så köpte vi Nutella. Idag då? Vad händer idag? Vi ska åka till Bologna. Det ska tydligen vara Italiens mathuvudstad, har vi läst på internet. Så vi kanske hittar någon mysig matmarknad eller någonting. Vi ska försöka ta oss runt lite grann i alla fall. Se lite nytt. Vi ska vara ute 10:00 ska vi lämna rummet. Och 9:00 nu, så nu kör vi en frukost och så packar vi och så drar vi. Hallå! Nu är vi på väg till Bologna. Vi sitter i bilen som ni ser. Yes. Ja, nej, jag tycker att det går bra. Det är varmt. Väldigt lugnt i trafiken. Men det är ju söndag. Det är söndag. Vi har noterat en sak. Vill man bli italienare, då gör man så här. Eller sträcker ut. Eller så här. De älskar att sitta ut med händerna så här. Så bara, wow. Allihopa gör så. Vet inte varför, men... Jag tycker det är skönt. Jag tror det hade något att göra med typ så här att blinkers inte funkade. Och så gör man som när man cyklar. Det vet jag. Men sen var det för många som gjorde det. Så att det var för många trasiga blinkers här för att det skulle vara så. Du har en 2,5 timmars resa från Venedig till Bologna, ungefär. För vi har valt att slippa vägtullar och sånt. Så vi har åkt ungefär halvvägs nu på väg. Jag tycker att vi rullar vidare mot Bologna, ja. Det tycker jag. Jajamensan, nu är vi på Bed and Breakfast Hotel i Bologna. Bologna. Finally here. Precis. Näst sista stoppet innan vi byter kust. Amen. Spännande. Ja. Här ska vi övernatta en natt bara. Så att idag ska vi försöka hinna med så mycket som möjligt. Ja, det blir inget trök idag som igår. Det har vi tummat på att vi ska göra. Amen. Så nu går vi in och kollar om rummet är klart. Förmodligen inte, men är det klart så går vi in och så dumpar vi grejerna och så åker vi och kollar lite. Och så är det inte klart så... Drar vi i alla fall. Yes. Här då, life. Det här var ganska lugnt på det här hotellet. Det kan vara skönt efter gårdagens australienare. Ja, jävlar, bra drag på dem. Vi lämnar grejerna på rummet. Sen drar vi någonstans. Ja. Åh nej, de har rökt här inne. Ja. Åh, det luktar fan här. Sånt jag. Jo, det luktar skit. Men tjena. Snygg alltså. Oh.
Very, very fluffy. Life. Jag vill också en croissant. Lägger den här uppe på en del. Mumma. Så, nu har vi hamnat i Bologna och vi har parkerat lite utanför, för man får inte åka in i Bologna. Staden är liksom som i en mur. Eller man får åka in, men då får man betala massa cash. Då väljer vi att parkera utanför istället. Nu ska vi också betala lite cash, men mindre. Så till 8.20 imorgon. Är det 9:e idag? Jag stoppar typ inte in någonting, men... Ja, det gör väl ingenting då. Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. Ser du mig nu? Jag ser dig nu. Det där tornet, det var stängt. Det lutar som fan. Det var synd att det var stängt. Vad gjorde du då? Vad arbetade där? Typ renovera. Rätt upp det, ja. Nej, vi strosar omkring lite i bollången och vi vet inte riktigt vad vi ska göra, men det känns ganska skönt ändå. Tycker vi inte behöver veta så mycket heller. Nej. Det är kul att se liksom. Som jag sagt tidigare, vi ska se och inte göra, för göra kostar en jävla massa pengar. Emmy sätter sig alltså rätt på backen. Vad skönt eller? Vad har vi stött på? Ja, vart är vi någonstans? Jaha, ja, vi är i Bologna. I posten. I postcentralen. Det är bara går, känner jag. Har ni ljud eller? Det kommer vara i Thailand. Kommer från trädet. Vi kan hitta Italiens tommaste torg. Riktigt jävla dött. Ett donken. Men jag var lite sugen på pasta, ja. Vi har fan varit i Italien 4 dagar och var käkat donken 2 gånger. Så vi kanske får hoppa över donken idag. Så ledsen ljudet, det vart ingen donken idag. Det är så varmt. Klagar inte, men jag bara noterar det är varmt. Nu ska vi ta chansen lite. Nu är vi mätta och belåtna. Och... mätta och belåtna på staden också. Så ja, fin verkligen. Stad. Väldigt fin stad, väldigt ja. Fina byggnader och allt. Väldigt kulturell. Tyvärr inte jag lagd åt det kulturella hållet, men det är fint att se alla byggnader. Sen det vi kanske mest hade hoppats på var uppgången. Så det rustade de till i början av juli. Ja. Ja, så det var fortfarande en rustning. Precis. Och man blir väldigt mätt av värmen också. Det är liksom jobbigt att gå hela tiden och ja, staden tar på krafterna när det är varmt. Fucking 46 grader. Alltså det är inte hälsosamt det här. Ah. Jävla fräsch man känner sig nu. Kolla, alltså det är som en spegel i ansiktet. Usch. Hem och duscha. Jag är helt slut. Skulle behöva redigera 2 vloggar till, men det gör vi sen. Nu ska jag ta en nap. Däremot ska jag pröva att ladda upp den. Ja. Lyser, tack. Här var det ganska ljust. Nu håller jag på och laddar upp lite videos för som jag har gjort tidigare. Och ja. Jag måste bara berätta så. Ja. Det var fullt så högt så jag kan inte glömma benen. Jag kan det. Är det sant? Ja. Jag kan. Som ni märker så ja, det börjar. Klockan börjar bli en del. Vad du inte så. Ja, så här är det. Den här dagen var så jävligt konstig.
Jag fattar inte vart den här dagen har tagit vägen. Jag har känt mig helt borta hela dagen. Alltså riktigt, riktigt varmt. Som vanligt. Och ja, den har gått fort som fan. Vi var ju där i Bologna och nu när vi kom tillbaka till hotellet, jag var så jävla trött. Så ryckte jag och la mig. Eller nej, det gjorde jag inte. Jag satt först och redigerade lite och sen satt jag och läste i en tidning vad som finns att göra i Bologna. Men det var ju förjävels, för så här såg jag ut efter 5 minuter. Ja, jag har varit lite trött sådär då. Emmy var vaken, så hon hörde att jag började snarka. Så då sa hon, nu släng ifrån den där och så lägger du den ner, sa hon. Och då vaknade jag 8 och bara, jaha, vi har inte käkat någon middag. Så, ja, vad ska vi göra nu liksom? Men jag gick upp och så redigerade klart videon när vi var i Venedig första dagen. Förgårdagens video är ju det då. Så ja, den är klar nu och den kommer upp nu. Lite senare då, tyvärr. Men så var det. Och, ja, den har ju redan kommit upp när du... Ja, men alltså, precis. Nu i nuet, men inte när vi ser det här. Ja, och nu ska vi åka och leta på en restaurant. För våra magar börjar bli lite hungrig. Jag tycker att vi sätter oss i life. Och ja... Har du mysig liten kvällsroadtrip till en... restaurang! Gött! Kvällsroadtrip till restaurangen. In a life! Sht. Vi har alltså åkt till Italien, typ Europas kändaste land för pizza, pasta och så här. Jävla massa pizza har vi faktiskt här. Ja, vi har ätit mycket pizza. Men vart är vi på väg? Kan du berätta mig? Okay. Så nu ska jag skicka en hälsning till Judit, för hon jobbar på Donken. Så hon vill gärna att vi skickar en liten hälsning till henne och kör en shoutout för Donken. Så åk till Italien och ät på Donken, även om hon inte jobbar här. För åk inte till Judit och att på Donken, då kan det gå hur som helst. Ja. Nej, vi ska till Donken. Vi kände så här, varför inte? Vi har aldrig varit där för. Idag kan vi ta sådär och låna det sådär. Ja! Ska vi göra det? Vi kan pröva en sån här skitstor, det är typ gattlåda hette han. Nu hoppar vi in i life igen. Donken! Surprise, han har på Donken igen. Nu prövar vi, tog in en så här en stor hink med, vad heter han, Happy Bucket, vad heter han? Ja, det är inte dricka utan dricka här kyckling. Ja, typ chicken wings och nuggets och allt möjligt. Så nu är det spännande att testa nya saker. Här var en korg. Mamma. Men vad är det jag ser? Life att skaffa fruntimmer. Men vad jävla trevligt då. Va? Hallå, kul att se det. Tjena, tjena. Hej. Håller du på att tanka life? Jag tankar med life. Lala life. Lilla life är en diesel. Snygg life. Diesel Doris då? Diesel life. Life är tankad och ja, nu ska vi på hotellrummet och sova lite. Ska vi göra. Vi Vi ses i dimman, tänkte jag säga. Vi ses i morgon. Gör vi. Stäng då. Godnatt.